Välkommen till Hillesgården. Vi befinner oss mellan Klippan och Ängelholm i Skåne. De första spadtagen sattes på den marken som ni ser del av i slutet av 1990-talet. Och vi har sedan dess skapat en boendegemenskap och ett antal olika verksamheter här på Hillesgården. Och allt det här har utgått från vår vision att en ljus framtid är möjlig. Och ljus framtid, inte bara för var och en av oss och för oss som just nu befinner oss här, utan en ljus framtid är möjlig för hela mänskligheten. En av våra viktigaste utgångspunkter är att den inre utveckling, det vill säga en inre utveckling är var och en av oss som individer. Det är en nödvändig förutsättning för just kunna skapa en ljus framtid. En idé vi hade tidigt var att söka hitta ett sätt att stödja individer och verksamheter som söker verka för kärlek och medmänsklighet. För det är nämligen inte så lätt att verka just för det. Det är inte alltid välkommet. För vi vet ju av historiska erfarenheter att vi som människor vi kan utföra de mest grandiosa stora kärlekshandlingar. Det är vi kapabla till. Men vi kan också utföra den värsta tyranniska ondskan. Och det här är inte bara några andra. Det här sitter, det hela det här spektrumet sitter i var och en av oss. Så för var och en av oss är det ju frågan i livet. I vilken grad söker jag mina bättre sidor? Söker jag finna mina bättre sidor och odla dem i livet? Eller i vilken grad låter jag mina sämre sidor ta överhanden? Så sedan 2006 har vi lyft fram en per år hittills någon individ eller verksamhet som verkar utifrån sina bättre sidor så som vi har bedömt det för kärlek och medmänsklighet. Och med de orden så vill jag nu lämna över till juryns ordförande Karl-Erik Edris som ska förrätta årets prisutdelning för Hillesgårdspriset. Tack Fredrik. Nu är det alltså dags för utdelningen av 2020 års Hillesgårdspris och jag hälsar er som är här på Hillesgården och alla ni som senare kommer att titta och lyssna hjärtligt välkomna. Som ni förmodligen redan vet är det Stina Wolter som är årets pristagare och nu är det alltså du Stina som ska stå i centrum. Det var ju ett bra tag sedan du fick veta att Hillesgårdsprisets jury beslutat ge dig 2020 års Hillesgårdspris för medmänsklighet och förståelse. Men nu är tidpunkten inne då du verkligen kommer att få priset rent konkret. Det enda återstående hindret, eller ska vi kalla det proceduren, är ett tal till din ära som jag just har börjat hålla. Så om du har lite tålamod så kommer du snart att få komma hit upp på scenen och ta emot Karin Hassles formgivna av Karin Hassle, formgivna vackra prishjärtat, diplomet och en bukett blommor. Prissumman kommer dock att överräckas digitalt. Så du kommer inte att få 50 000 i ovikta hundralappar i en plastkasse. Om du nu möjligen hade sett det framför dig. När jag fick nomineringen av dig så skannade jag snabbt av i medvetandet om jag trodde att jag visste något om dig. Men det var rätt tomt. Jag visste ju att Sven Wolter är din far, men det sa man inte mycket. Jag såg Raskens på tv en gång i tiden och tyckte att han var bra i den rollen, men det säger ju inget om hur du hade det som barn. Sen hade jag en känsla av att du var motståndare till hur skönhetsidealen plågar vanliga tjejer. Att tokiga kroppsideal bidrar till dåligt självförtroende och andra psykiska lidanden som kan komma till uttryck i anorexi och andra självskadebeteenden och i värsta fall självmord. Samtidigt hade jag snappat upp att din syster dött av anorexi. Mer visste jag inte. Med undantag för att jag såg på Let's Dance att du var bra på att dansa. Så inför det här talet har jag lyssnat på radioprogram, läst din bok kring denna kropp och botaniserat på din Instagram-sida. Och initialt blev jag helt tagen. Du är en urkraft. Varken mer eller mindre. En urkraft för medmänsklighet
och vanlig prestigefri vettighet. Och du är inte bara en urkraft, du är uppenbarligen också en kvinna med en mission. Du sätter inte ljuset under skäppan som Jesus varnade sina lärjungar för att göra, eller under sädesmåttet som det heter i den senaste översättningen, när du kliver fram i hela din mänskliga frakt och för fram ditt budskap enkelt, trovärdigt och djupt mänskligt. Och du får minsann inte bara uppskattning, utan du blir också måltavla för alla andra hatiska grovheter. Men det verkar du kunna borsta av dig. Sen har jag ju fortsatt att kontemplera över hur ett sånt fint exemplar av människa som du kunnat bli till. Och lite av kontemplerandet ska jag nu dela med mig av. Därmed att bli och vara människa är inte enkelt. Det vet vi alla. Rätt vad det är så befinner vi oss på den här jorden. Man har inga minnen av att man har alls blivit tillfrågad om man hade lust att ge sig in på något så riskabelt som att låta sig födas som människa. I vilket fall som helst så klipps navelsträngen och man får börja andas och försöka få i sig näring. Dessutom hamnar man hos folk som man inte känner, men som man vänjer sig vid. Och dessutom börjar kalla mamma och pappa. Och så börjar skådespelet, det vill säga livet. Man kan tänka på många olika sätt om det mänskliga livet, och jag ska inte komma med någon provkarta på olika tänkesätt nu, utan jag nöjer mig med att säga att för egen del tänker jag på livet som ett skådespel. Men det är inte bara ett skådespel styrt av slump och gener, utan jag brukar säga att livet är som två pjäser. En som man försöker skriva själv under resans gång, och en som är skriven i förväg. Och det är pjäsen som är skriven i förväg som är den verkligt intressanta. Det är från den pjäsen som de riktigt tunga, ja ödesmättade replikerna bryter in. Det är repliker som, om man förstår dem och förvaltar dem, är nycklar till ett djupt meningsfullt liv. Alltså ett liv som vid själva slutsummeringen, och alldeles oavsett hur dramatiskt, komplicerat, framgångsrikt eller slätstruket det varit, verkligen känns som att det var just detta liv som jag kom hit för att leva. Om man levt så känns livet helt enkelt fullbordat, och döden framträder bara som en port till ett nytt äventyr. Om jag ser så på dig, Stina, så ser jag att du kom hit med ett uppdrag att stå upp för kärlek, medmänsklighet, jämlikhet och människans värdighet. Och en rätt tuff kurs var planerad. Kärlek låter ju vackert, men för det mesta är den mänskliga kärleken fast rotad i de dimensioner av medvetandet som gör att den kan slå över i de mest vedervärdiga känslor och handlingar, alltså rent och oförfalskat hat och olika typer av våld. Samtidigt finns det en port i vårt inre till en ovillkorlig kärlek. De flesta av oss har inte sett röken av den porten, men en del av oss kämpar hårt för att kunna greppa om handtaget. Så det jag tror om dig, Stina, är att du har fått ett liv som är en tuff kurs i vad verklig kärlek är. En kurs som tvingar dig att inse att om man ska med viss framgång följa kärlekens och medmänsklighetens väg, så får inget mänskligt vara en främmande. Ens kärleksfulla hjärta måste kunna omfatta allt, hur motbjudande det än är. Därför fick du föräldrar som bidrog till att du blev robust, kraftfull och överkänslig samtidigt. Och så stormade du ut på livets arena och fick mängder av erfarenheter som du bearbetat och förädlat, så att du nu har den insikt som gör dig till det som jag redan sagt att du är, det vill säga en urkraft för medmänsklighet. Det finns mycket att säga om din livsresa, men jag ska begränsa mig till två erfarenheter som jag tror är extra viktiga. Det första har att göra med kärlekens natur. Det är helt enkelt så att när man som människa börjar ana kraften i den kärlek som går utöver den rent personliga och mer eller mindre sexuellt färgade varianten av kärlek, alltså den kärlek som i princip kan omfatta allt och alla, den rena ovillkorliga kärleken, så anar man hur denna kärlek i princip skulle kunna göra vår värld till ett paradis. Och anandet av denna möjlighet kan faktiskt gripa en så till en grad att man får vad som bör kallas messiaskomplex. Det vill säga att man börjar tro om sig själv att man som person disponerar de krafter som den rena kärleken har. Hur nära du, Stina, har varit att drabbas av någon subtil eller mindre subtil variant av messiaskomplex, det vet jag inte.
Men vad jag tror mig veta är att du tidigt mötte en sträng lärare som befriat dig från i stort sett alla sådana tendenser. Och jag syftar då på din syster Ylva. Hur mycket kärlek du än gav henne och försökte ge henne, så kunde du inte hjälpa henne ur det inre tillstånd som fick det konsekvens att hon dog av sin anorexi. Hon tvingade dig att se din maktlöshet. Hon tryckte den upp i synen på dig. Och du led förmodligen fruktansvärda kval, eftersom du ville älska din syster in i ett fullt liv. Men den triumfen fick du inte. Och det har du kanske inte riktigt försonats med än. Men i detta misslyckande fick du en rejäl dos vaccin mot Messias komplex. När det gäller oss människor är friheten fundamental. Ett paradis framtvingat av ovillkorlig kärlek är i själva verket ett helvete. Människans frihet måste respekteras. Jag brukar säga att alla har rätt att förstöra sitt liv efter eget huvud. Visst kan det låta både grymt och hänsynslöst, men det är så det är att vara och leva som människa. Vi ska inte omyndigförklara varandra av någon anledning. Kärlek duger alltså inte heller som motiv för omyndigförklarande av den fria och ansvarstagande människan. Om man lyckas hitta balansen mellan medvetenheten om att kärleken i princip kan frälsa allt och skingra allt mörker, samtidigt som man fullt ut respekterar andras frihet, så inser man också att det är i denna balanspunkt som man kan våga möta allt utan att döma. Det är ju så lätt att döma och ta avstånd. Så lätt att dras in i det jag kallar illusionen om det berättigade hatet. Men fördömandet och avståndstagandet är mest ett skydd mot insikten att ens egen kärleksförmåga är för låg. Så när man som du, Stina, följer den tuffa kursen i vad verklig kärlek är, så är det enda som du kan göra är att fritt och utan villkor erbjuda den kärlek du har i ditt hjärta. Och så får andra ta emot det de kan och vill och göra det av det som de kan och vill. Kärleken är nära vän till sanningen och friheten. Kärleken ställer alltså inte upp på lögner, men den lämnar samtidigt andra fria att bry sig om eller strunta i ens uppfattningar, allt efter deras egna huvuden. Den andra erfarenheten som jag tänkte orda lite kort om har med din mor att göra. Jag vet ju inte så mycket om er relation, men när jag läste din bok förstod jag att den var allt annat än oproblematisk. Och få kan så som föräldrar fulländat fylla rollen som syndabock för ens olika livsbekymmer. Men om man som du går den tuffa kärlekskursen håller inte att se på sig själv som offer. Det spelar faktiskt ingen roll hur svårt livet har varit och hur objektivt sant det är att man blev allt annat än perfekt kärleksfullt behandlad av sina dagars upphov. Offerpositionen gör bara saken värre. Det är i själva verket ett medgivande av att ens värde är devalverbart och att man därför behöver upprättelse. Men det sättet att tänka är en illusion. Och därför blir man inte heller fri, kärleksfull och stark av så kallad upprättelse. För har man en gång gått med på att ens värde är devalverbart, så kommer man inte att tro på den upprättelse man får. Man kan helt enkelt aldrig få nog av upprättelse. Och så småningom kommer ens upprättelsebehov att göra en själv till förövare. Så boten mot olika former av nedvärdering och kränkthet är inte så kallad upprättelse utan förlåtelse. Samtidigt är det viktigt att inse att förlåtelsen inte har något att göra med diffust överslätande. Förlåtelse kräver sanning. Det nedvärderande och kränkande måste alltså upphöra. Men det förlåtelsen tillför är att om den är ömsesidig så bryter den onda cirkeln av nedvärdering och krav på upprättelse och övergår i försoning och ömsesidig respekt. När detta sker är det ett kärlekens mirakel. Och mot slutet av din bok finns det några oerhört fina avsnitt där den här typen av kärleksmirakel blir verklighet mellan dig och din då något slagrörda mor. Jag kan säga att det är mycket svårt att läsa om dessa avsnitt utan att börja gråta. Det är så rikt det du jobbar med, Stina, och framförallt så levande och utvecklingsbart att mina två små reflektioner kring vad jag tror om dina lärdomar på den tuffa kärlekens utvecklingsväg bara fångar några få viktiga aspekter av ditt pågående liv. Och jag har ju dessutom inte med ett ord nämnt din konstnärsbana
och dina insatser på musikens område. Och inte heller har jag nämnt ditt möte med Maja. Men det återkommer jag till senare idag. Sen vill jag också säga att många tror att du främst vänder dig till kvinnorna. Och det stämmer väl på många sätt. Men jag anser att du faktiskt gör en lika stor insats för männen. Genom ditt varande är du en enda stor uppfordran till männen att ta fram den kärlek i sig själva som den starka kvinnan är värd. Fråga bara din kära make. Det är denna starka ömsesidiga kärlek som har kraft att förvandla vårt samhälle och vår värld. Jag hoppas att du nu ser klart varför vi i juryn tycker att du är en strålande värdig pristagare. Och som slutpunkt på detta mitt orerande så säger jag nu med min allra mest formella och högtidliga röst att juryn och styrelsen för stiftelsen Hillesgårdspriset har beslutat tilldela Stina Wolter 2020 års Hillesgårdspris för medmänsklighet och förståelse, för att hon möter andra människor med en ödmjuk respektfullhet som hos många inspirerar en tro att deras djupaste känslomässiga sår kan läka, så att kärleken och glädjen blir livets centrum. Och nu Stina, då är det dags för dig att kliva upp på scenen och ta emot dina hedersbetygelser. Och när du väl har fått dem så kommer vi andra att brista ut i jubel och applåder till din ära. Varsågod. Och jag tror jag börjar med det här kvittot på ditt stora hjärta. Varsågod. Tack. Ja, och sen... Ja, vi tar en fullständigt underbar covid-kram. Och så... Ja. Oj, vad fint. Ja, och sen blir det blommor. Jag tar hela den så vi inte grisar ner oss med vatten. Oj, så jobbar vi här. Ja, men jag tyckte det gick ganska bra. Ja, ganska bra. Det är väl den här som är ömtåligast. Det är, den är det ju glas. Vilken text. Ja, men så här blev det. Fantastiskt. Ja. Var ska vad ska vi göra med var ska det? Vi, ska den stå där på ja, bordet? Ja, vi ställer den. Det är väl framför lika tegelstenarna. Bra, ja, ja, eller vi döljer dem, ja. Och så ställer vi den där. Vi kan ju ställa den. Ja, det andra kan väl stå där. Det är. Och sen är det ju då meningen att du, om du nu kan samla dig till några... Jag kan läsa innan till ditt tal. Nej, jag skojar. Oj. Nu får du säga något om du har... jag var faktiskt inte beredd på det här. Jag satt och tänkte... Jag var faktiskt inte beredd på att jag skulle... Att ett sånt här tal... Jag satt och tänkte att ett sånt här tal borde varje människa få någon gång i livet. Någon som har sett den och lyssnat på den. Jag som befinner mig en del på sociala medier läser ibland när folk ska vara taskiga mot varandra. Att de skriver, du vill bara ha uppmärksamhet. Du bara söker bekräftelse. Och då brukar jag tänka att vi egentligen alla vet att vi dör om vi inte får bekräftelse. Att vi dör om vi inte blir sedda. Tänk att vi lever i en tid där det har blivit någonting som vi är taskiga med. Vi vet vad som händer med barn som inte blir bekräftade. Jag är fortfarande så tagen och bekräftad. Och dessutom var det som den vackraste predikan jag har hört på väldigt länge. Så att jag skälver lite inuti. Jag tänker på en av den tredje saken, eller det finns många saker, är ju mina 28 år i radio. Där jag har pratat med så kallade vanliga människor i tusental. Och då finns det ju, och jag är ju inte utbildad journalist eller något sånt där, jag är ju verkligen bara en människa. Som har blivit lite tuktad av livet, fostrad av livet. Det finns någon som frågar utifrån en professionell perspektiv. Hur gör du? Hur gör du när du får människor att prata och så vidare? Och jag har ju inget svar på det. Men en sak vet jag att jag, eftersom jag ofta har jobbat med inringande människor. Som då väljer att dela ett stycke liv med mig. Jag blundar ofta när jag pratar med dem i min studio. Och när jag har försökt att tänka ut vad det är som händer där när jag blundar. Så är det att jag... faktiskt låtsas att jag möter dem i en tunnel.
hur konstigt det än låter. Om man möter någon i en tunnel så ser man bara den och inget annat. Så jag tror att jag är väldigt koncentrerad där i den där tunneln. Och i tunneln förstärks också alla ljud. För jag har bara öronen att jobba med. Så då har jag fått en slags, du pratade om en känslighet. Och ja, jag är det som säkert kallas för högkänslig. Men det betyder också att jag uppfattar hur någon andas in. Hur någon tar en paus innan den säger någonting. Och helt plötsligt så märker jag att jag vet vad jag ska fråga. Eller jag vet hur jag ska bädda för den människan. Så en av mina största kärleksskolor har varit alla de här radioprogrammen. För jag tror att jag helt enkelt bara är då som jag själv hade behövt bli sedd. Och det är ingen människa som vill prata om sina smärtpunkter i livet eller erfarenheter om den inte känner sig trygg. Så för mig har de trygga samtalen blivit liksom ett slags kvitto på att jag funkar som människa. Nej, jag får inte messiaskomplex. Däremot så känner jag mig meningsfull i när jag klarar av att skapa trygga rum helt enkelt. Jag måste se, jag skrev ner några ord, förlåt. Att stå och prata fritt, men jag kunde inte förbereda någonting. Bekräftelse, tunnel, närvaro. Det, åtminstone det kan vi ge varandra, närvaro. Jag tänker på en sak nu när jag har blivit någon slags kändis som jag vill passa på att säga. Det finns en baksida av det. Jag tänker att eftersom jag är ju en helt okej människa. Så jag tänkt, ja men det är väl bra om folk gillar någon som är en helt okej människa. Som inte säljer massa saker, som inte är en sån kallad influencer som ska få människor att köpa saker. Men det finns också någonting i kändiskulturen som är problematisk, och det är att den är passiviserande. Att det har jag märkt, och det oroar mig lite grann att det finns människor som lite grann lutar sig tillbaka och bara tittar på henne. Nej, men titta så härlig hon är. Och så är det klart där. Och det gör mig orolig. Så när folk, som jag svarade när jag fick, jag skulle svara någonting på att jag ett citat när jag fått det här priset, så är det just det att det är många som skriver till mig, det skulle finnas fler som du. Och det tvingar mig, det placerar mig på liksom på ett glasberg, väldigt ensam. Så jag svarar ju alltid, men du finns. Vi måste göra det här tillsammans. Kom hit, jag orkar inte själv. För jag tycker jag på senare år då upprepar just kärlekens budskap på olika sätt, men framför allt så börjar den ju med att se sig själv och sin egen betydelse. Och där har vi ett till problem med vår tid, att så många inte tror att de spelar roll. De fattar inte hur viktiga och avgörande de kan vara för sig själva och för andra. Och det är inte att ha hybris och förstå hur viktig du kan vara. Så det som du nämnde med samhället som monterar ner människor, som får dem att krympa och bli deformerade för att de inte passar in i normerna. Det är ju normerna vi ska bekämpa och inte oss själva. För det är när vi kan blomma som vi kan vara med och förändra världen. För vi måste göra det. För vi vet hur det går om vi inte skapar förändring. Och ibland känner jag mig väldigt, väldigt trött. För att det är sån motvind. Så jag vill ju avsluta med att säga att de här orden och det här priset, dels så känner man sig inte ensam, jag känner mig sedd, så otroligt bekräftad, och det är ett slags bevis på hur konkret och sant och viktigt det är. Och, ja, jag har svårt att förstå den här kärleken. Jag kommer att marinera mig mer än ensam på mitt rum. Men det betyder oerhört mycket.
ja, att det är mitt lilla skisspråk så... Ja, vi går sönder om vi inte får syn på varandra. Och om jag kan hjälpa till att människor får syn på sig själva och varandra, så ser jag det som mitt hedersuppdrag. Tack så hemskt mycket. Tack, tack. Tack. Wow.